Dagens Industri är och kör Nio EL7. Det hypade elbilsbolagets SUV som är på väg till Sverige nu. Och det är tydligt, precis som i Nios övriga bilar, att man siktar på en premiumposition som det brukar kallas. Det är fina material i kupén, det känns välarbetat och bekvämt. Det är också något som bolaget trycker mycket på, att man ska verkligen ligga i topp. Och då nämner man ju konkurrenter som Mercedes EQS SUV eller BMW iX till exempel. Så det är inga låga mål man har satt. Körningen är väldigt bekväm tack vare till exempel luftfjädring, och man får med Nio i princip all utrustning från start. Det ingår i princip allt det du kan tänka dig. Framme ovanför rutan här sitter till exempel LiDAR, och man har ju en mängd kameror och sensorer, så bilen är förberedd för ganska avancerad autonom körning till exempel. En annan stor del i lanseringen av den här bilen går ut på att det är en rymlig familjebil som går att använda till mycket, som att man ska kunna dra sin husvagn eller båt och ge sig ut i naturen. Och det är ju gott så. Samtidigt är det som vanligt med dagens elbilar att den har ju också då en hisklig massa hästkrafter, 639, och 0-100 går på 3,9 sekunder. Det där gör man ju bara några gånger innan man börjar må illa. Men som sagt, det går. Positionen på marknaden, ja, den är ju lite speciell då, att man går in på och ska slåss med de andra som ligger på topp. Det innebär också att prisbilden är lite intressant. Den börjar på 839 000 den här bilen. Men då är det med lilla batteriet och dessutom med batterihyra som ingår. Smart funktion då är ju att du kan använda Nios batteribytarstationer, som hittills är två i Sverige dock. Det är Varberg och i Mantorp. Fler ska byggas. Vill du däremot köpa bilen och äga den på ett mer traditionellt sätt, ja, då landar priset på, i alla fall om du drar det stora batteriet med räckvidd på 50 mil, då är du en bra bit över miljonen. Nästan 1,1. Nio säger också, det är en annan sak som är lite speciell med Nio, att man har deras då abonnemangsform. Inte heller där är det ju någon riktig någon budgetbil direkt. Det börjar då på 16 000 i månaden ungefär, och vill du ha full flexibilitet i det här abonnemanget så landar du på över 20 000 kronor i månaden. En annan sak som Nio har, det är ju sin lilla speciella röstassistent. En liten boll som sitter här på instrumentbrädan. Och ska se hur den funkar. Hittills är på svenska, så ni får stå ut med lite usel skolengelska här. Hey Nomi. Hey. Could you raise temperature to 20 degrees? Okay. Det gick ju bra. Ska vi prova? Hey Nomi. I am here. Can you open the window on the driver's side? Okay. And hey Nomi. I am here. Could you close the window on the driver's side? Okay. Den här typen av kommandon går utmärkt, men när vi försöker uttala svenska ortsnamn och navigera till så blir det lite svårare. Hey Nomi. Hi there. Could you navigate to Artipelag on Värmdö? Inget svar ens. Hey Nomi. Hi there. Navigate to Artipelag. These are the results I found. Choose one of them. Ja, det funkar ju faktiskt hyggligt ändå efter några försök. Vi får väl se om det där räcker i konkurrensen med då de tyska premiumbilarna och en del andra nya spelare på marknaden.
helt klart är att NIO, de siktar högt och kan också ta betalt för det. Mer om den här bilen och om NIO läser du självklart i Dagens Industri.